먹쇼 다운서 펑! 야 먹쇼 다운서 여기 야 여기 됐다 야 너가 왜 닉서 하세였어 막 내 오 야 블랄 네 바이스 콜 야 비늘 네 펌 휘트 펌! 뭐야 이거! 야봐 뭐해 뭐 있어 어서 fucking 리튼 디아스 누나 핸드 있대 누나 fucking 핸드 있대 왜 이래 jävla fool springer Hey, det är ju någon där. Ett jävla får, en jävla buss. Men nej, det var ju något... En... Det är en riktig alltså. Tjena, du, jag tänkte höra, skulle du kunna boosta mig på Fortnite? Ja, men du vet, 100 spänn i timmen då. Ja, jag ger 150 om du kör ditt bästa. Grejen är att jag har inga vänner alltså. Ja, jag vet. Det är därför jag frågar dig liksom. Om du vill vara min vän liksom. Alltså hur... Shot Rocket alltså, kan ju dra åt helvete alltså. Jag har ett HP. Och jag med. Död. Ooh! Det är båda röda nu. Let's go, jag har båda röda nu. Fan vad nice! Nej, vänta! Sajan, jag dör! Vänta, jag dör nu. Nej. Hela anledningen att vi gör guldtuben, det är än en gång för att vi gör ett kul branschfest. Mm. Och det är det som man ska se det här som. Inte som en blodig tävling. Nej, du vill göra en fin branschfest om jag får komma till, om jag får bara komma till punkt, sponsorer och företag som ser bra ut för dig. Du är en pajas. Sampe. Varför är det du, brorsan? Jag älskar dig. Och jag hoppas att du och jag tar körkort. Våra vloggar i sommar kommer bli... Alltså, du vet inte. Det kommer bli... Uff! Förhoppningsvis. Och jag hoppas att du och jag kommer ta körkort. För jag vet ändå att du är en bra kille. Och jag vet att du kommer ta körkortet. För mycket vänner. Tjena pajas. Alkoholistian. Men ej Niklas, kan du bara... Alltså... Olja. Maskin. Bakar nu. Okej. Okay. Ska med coverken, ja. Gissa vad det här är. Åh oh, nej, fuck jag. Fuck, det är bort! Åh nej, fuck. Fucking svettiga jävlar. Alltså jag har aldrig satsat på ett spel. Liksom så här e-sport, förstår du vad jag menar? Ni vill inte veta vad som händer där precis. Jag fick upp spy i min fucking mun. Fan vad äckligt det var. Vänta ärligt, jag tror det är mer CS. Det är mer CS i chatten. Oh. Nej, jag voice crackar. Fan, ingen old chattade. I chatten. Oh. Oh.